har du hittat? En igel. En igel? Åh, kolla. Wow. Den här lilla igeln. Och så är det pyttesmår djur också. Hallå, det där är inte vatten. Som typ spindlar. Coolt. Kolla, det är en spindel där i. En röd liten krabat. Ja. Åsa var rätt för spindlar. Nej, men det är vattensvin. Men det är små, små spindlar. Men Åsa... Ser ni den där lilla röda som rör sig? Ja, det är någon vinner under vattnet. Det är fler stycken. Det är jättemånga små, pyttesmå grejer.